Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom mer om grafer. Så egentligen att bara visa hur olika situationer står och hur man hanterar dem. Viktigaste här är att vi ska gå igenom värdemängd och definitionsmängd, eller tvärtom, definitionsmängd och värdemängd. Så om du vill följa med så gå till sidan 63 i matematik M3B-boken. Okay. Ska titta på den här då. Figuren visar grafen till funktionen f av x är lika med x upphöjt till 2 plus pi. Vi ska lösa några uppgifter med hjälp av grafen. Och den här är ju den första frågan där är bestämt talet pi. Och talet pi är ju konstanten. Och när konstanten, samma sak som m innan, så hittar vi i y-axeln så vet vi att den är där. Här är den. Jag hade ingen penna. Så om vi skriver a nu då. A, pi är lika med, pi är lika med negativ 4. Och b, sen lösekommunen f av x är lika med negativ 3, det vet vi att f av x är negativ 3, alltså y är lika med negativ 3. Så om vi tittar här är negativ 3. Och sen, vi vet att x av 1 där, det finns två punkter, är lika med negativ 1 och sen x av 2 är lika med positiv 1. Här, den punkten. X på den är positiv 1. Och sen c. Definitionsmängd om värdemängd är, ja, det är lite abstrakt. Men definitionsmängden ska du titta alla tillåtna x. Så om du tittar här, om vi följer x, den här röda grafen så vet vi att den fortsätter ditåt och det fortsätter ditåt. Oändligt då, båda håll. Så vår definitionsmängd är alla x. Okej? Det är ingen begränsning om man säger så. Vi kan använda vilken x som helst. Värdemängd däremot är att här är det lägsta punkten och sen går det upp där oändligt också. Så det måste vara x är i, menade jag. Värdemängd handlar om i. I är större eller lika med negativ 4. Ska vi fortsätta här nu då? Vi ska leta efter definitionsmängd och värdemängd på den här. Begränsat intervall. Det är jätteviktigt att leta att den här är ring, inte fylld och där är ifylld. Så definitionsmängd, vi ska titta på alla x. Så det börjar från där till där. Där var x. Så har vi negativ 1, så har vi x är större eller lika med negativ 1, därför det var ifylld där, men mindre än 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. Och värdemängd är alla y, så ska vi titta. Här är det minsta och här är det högsta. Okej? Okay. Så det måste vara större eller lika med 1, 2, 3, 4, 5, negativ 5, men mindre eller lika med 1, 2, 3, 4, positiv 4. Som sagt, vad heter den? Värdemängd och definitionsmängd är lite abstrakt, så titta noga hur jag gör. Okay. I koordinatsystemet finns grafen till den rätta linjen y är lika med g av x, som ni ser den. Den svarta är g av x. Som andragradsfunktionen y är lika med f av x. Okay? För vilka x är g av x större än 0? Så vi ska titta på den här svarta. Så ser vi att där är 0. Okay? G av x är 0 där. Och sen alla är positiv före det. Efter det är ju alla är negativa. Så det betyder att vi har x, om vi tittar på a, så x är mindre än negativ
två. Och B, därför att det här är negativ, inte negativ två. Oj, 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 oj. Mindre än två, inte negativ två. Inte negativ två. Förlåt. Här är det två. Och ditåt fortsätter den. Som du ser att det blir positiv och positiv. Högre och högre. Okej. Är det sant att f av 1, negativ 1 och f av 3 är lika? De är, här är f av negativ 1 och här är f av 3. Så om jag tittar där och tittar där och jag har i är ju 3 på båda. Så b är ja. Bestäm g av 10. Så c, g av 10 är lika med, vi ska titta på x är 10. Så har vi 2, 3, 4, 5, 6. Det går inte. Vad ska vi göra då? Nej, här är det. G av 10. G av 10 här. Så vi måste veta vad är det här för, vad heter den? K och M. Så vi tittar på G av X först. G av 10 där sen. G av X först. Vår K är ju negativ 1 om du ser där. Så negativ x addera med, här är det m, 2. Så g av 10 är lika med, är negativ 10 addera med, 2. Så har vi negativ 8. Så det är negativ 8. Om vi fortsätter här och fortsätter där till 10 så kommer vi till 8 här. Är negativ 8. Okej, och sen vi skulle ha i Dino då, vi skulle bestämma g av f av 1 är lika med. Så g av f av 1, f av 1, så vi har f där av 1, så har vi negativ 1 där. Så vi måste skriva negativ där, därför att den här är negativ 1. Så g av negativ 1. Där ser vi att det är 3. Det kan vara utmaning. Okej, vi tar den här nästa uppgiften då. Så tar vi har löst följande uppgifter med hjälp av grafen. Vi kan bara lösa de uppgifterna som finns. Vi har grafer då. Okej, så har vi g av x är lika med negativ 2. Så har vi negativ 2 där, 1, 2. Så har vi två stycken där, om du ser. Så har vi a, så x av 1 är lika med negativ 1 eller x är lika med 2. Okej. Nästa, b. Lös olikheten g av x är större än 0. Alltså g av x är större än 0. Det betyder, eller lika med 0, inte bara större. Det betyder där uppåt och där också är lika med 0. Så har vi x är lika med 0 eller x är 2 där. X, så 2. Större eller lika med 1, 2, 3. 3. C. Rita grafen, och vi ska rita grafen till f av x är lika med 0,5x minus 1,5x. Så har vi negativ 1,5 där. Där är våran. Så om vi går vidare där. Så. Så ser du att den går igenom den. Så, den går igenom de här punkterna som är väldigt intressant för oss. Okej. Nu ska vi titta på sig. Lös ekvationen f av x är lika med g av x. Så har vi x sub 1 är lika med, de är lika här, negativ 1. Och sen x sub 2 är lika med, de är lika där. Vad blir det? 1 och sen x sub 3 är lika med 2. 3. 1, 2, 3. Ja. D.
löst olikheten f av x är större än g av x. Så större, det betyder att den här blåa linjen som jag har här nu ska vara ovanpå den röda. Så vi pratar om den punkten till den punkten. Så har vi x är större än 1 men mindre än 3. E, bestäm f av g av 2. Så har vi, om vi skulle fortsätta där, ja precis. G av 2 är ju, g av 2 är här, negativ 2, så negativ 2 där ju. Vi behöver egentligen f av negativ 2. Här är negativ 2, sen om vi tittar där, det är ju negativ 2,5. Ja, kan vara utmaning igen den här delen då. Men om du känner dig redo sen så går du tillbaka till sidan 64 till 65 och gör de uppgifterna 12.16 till 12.24. Om du behöver hjälp så kan du hjälpa mig. Du kan hjälpa mig. Just det. Jag kan hjälpa dig menade jag. Om jag är din lärare, annars du får fråga din egen lärare eller någon annan som du känner som kan matte. Okej, okay? Och då ses vi till nästa genomgång. Ha det så bra, hej då.